warm welcome to Seoul. The normal time here in South Korea is now 1:27 p.m. Ja, det blir ett kreativt utbyte där både liksom gäster där får uppleva en svensk tolkning av en produkt som de kanske känner eller inte känner till. Samt som att här i Sverige då så får ju liksom våra svenska gäster ta del av en sydkoreansk tolkning av en produkt som de då känner eller inte känner till. Så att det är ett väldigt spännande evenemang. Väldigt, väldigt spännande. Så det är bara att följa med. I det här avsnittet möts hantverk, idéer och kulturer i ett gästspel som handlar om mer än bara cocktails. Resan börjar på A Bar Called Gemma i Stockholm. Där möter vi Johan Evers, en bartender med djup respekt för tradition och för detaljerna som gör en cocktail riktigt, riktigt bra. Några dagar senare fortsätter resan till Seoul, där Johan kliver in bakom baren hos Andy på Bar Tea Scent. En av Sydkoreas mest inspirerande barer med te som kreativt nav, men som också jobbar mycket med destillatet calvados. Det här handlar inte om en tävling. Det handlar heller inte om trender, utan det här handlar om mötet mellan smaker, men också människor. Om nyfikenhet, respekt och inspiration över en drink. Och allt börjar här hemma i Stockholm med Johan och förberedelser inför resan. 2 grejer kommer ske i Sydkorea, va? Ja. Ett gästspel och en workshop. Ja, och 2 barer. Stämmer. Vad är det för ställe? Vi kommer göra en masterclass då, eller ett seminarium på ett ställe som heter Calvados Garden. Jag tycker att det beskriver ju ganska bra vad huvudingrediensen i deras drinkar är, alltså calvados uppenbarligen. Men vad är egentligen calvados? Ja, låt oss börja med den frågan. Calvados, det är ett äppledestillat från Normandie i norra Frankrike, skapat av cider gjort på framförallt äpple, men ibland också päron. Drycken destilleras och lagras på ekfat, ofta i många år, vilket utvecklar en rik arom och komplex smakprofil, verkligen med inslag av vanilj, karamelliserat äpple och kryddor. Calvados delas in i 3 ursprungsområden där man får producera drycken. Dels har vi då regionen med samma namn, alltså Calvados. Det är det största distriktet med en bred stilvariation. Sen så har vi Pays d'Auge, känt för sin dubbeldestillering och eleganta, djupa smak. Och sist så har vi Dom Fronté, där man får blanda med päron också, vilket ger en friskare, lite lättare karaktär. Så det här är en mångsidig dryck, lika självklar som avec som i cocktails och för vissa även i matlagning, där hantverk, tradition och tid verkligen får ta plats. Och sen så ska vi göra gästspel på en kväll på en bar som heter Tea Scent. Och vad är så här Tea Scent som bar generellt sett? Vad är liksom, varför vill vi göra ett gästspel där? Tea Scent som bar, lite av namnet beskriver ju att man jobbar mycket med te. Och vi ska få ynnesten att träffa en mycket spektakulär man som heter Andy Yoon. Och han sägs vara liksom personen som har vad ska man säga, presenterat och fått hela Sydkoreas befolkning att dricka just calvados. All right, hello everyone. My name is Andy Yoon from South Korea. I'm currently the owner of 4 bars, Tea Scent, Bar Geranium, Calvados Garden, and Ebb and Flow. So I have a huge love and passion for Calvados. The first Calvados I've ever had was when I was 19 years old, back in South Korea. My mentor made me a delicious Jack Rose, and I instantly fell in love with it. So I traveled around the world to find the best Jack Rose cocktail. And because Jack Rose is made with Calvados as the base, I eventually also fell in love with Calvados. And every year I visit Normandy to share my love for Calvados, to speak with many producers, and of course Pére Magloire, to share my love to people around the world. Calvados i drinkar, om vi börjar där. För menyn som du kommer att presentera på Tea Scent kommer att vara byggd på just calvados-drinkar ju. Ja, stämmer. Ska vi börja med att liksom, smaka på vald calvados och så tar vi det därifrån. Ja, det var skitbra. Jag plockar ner 2 stycken här. Här har vi då Pére Magloire som gör fantastisk härlig calvados. Men jag tänker att vi börjar med det där och smakar lite grann på den. Om man inte har smakat calvados tidigare så kan man på doften tänka sig att det här kommer vara sött. Men det är det ju inte. Det är torrt destillat. Men fruktigt, definitivt. Vaniljigt och liksom den här karamelliga. Ja, och så är det jäkligt fint för att
Just som du säger där med torrt, de torkar liksom ut väldigt, väldigt fint. Sen finns det ju såklart sötma också, men det är absolut inte sött. Med den här smakbilden som någon slags grund, då, hur tänker du när du använder det här i drinkar? För mig så, om man tar då VSOP-kalvan, snygg, ren, tydlig, inga, liksom, inte konstig, inte tillknörslad, så tänker jag, här kan det vara nice att jobba med en drink som till exempel Jack Rose, som då alltså är calvados, grenadin och citron, supergott. Eller så jobbar man med till exempel en, för att hålla det lite franskt, kan vi göra en Harry's Pick Me Up. Harry's Pick Me Up jobbar vi då med calvados i det här fallet. Grenadin igen då, och grenadin det är alltså ett socker gjort på granatäpple. Och sen för att hålla lite franskt så toppar man upp det här med champagne. Och syra, det är svingott. Jag har en idé på Harry's då, där jag skulle vilja göra ett typ av socker som kallas för falernum. Som är ett rombaserat socker, där man smakar upp det med kanel, ingefära, nejlika och så lite zest från antingen lime. Det finns mängder av olika recept. Måttet på det här är inte konstigt alls. I och med att vi är i champagne också så behöver vi inte jobba med jättestarkt i botten. Men vi börjar med 30 ml utav calvadosen. Samma mängd utav färskpressad citronjuice. Och sen här har vi då vårt granatäpple falernum. Ner med det. Det här sen ska vi skaka upp. Och i och med att det ska blandas med champagne så börjar vi med att slå ner champagne. Kommer vi nog få en så här fantastiskt härlig liksom rosa-röd färg. Jag gillar att ni serverar den här typen av drinkar i champagneglas. Eller hur? Det är fint. Fruktigt. Bubbligt. Men när det gäller gästspel generellt så här, vad är syftet med dem? Men syftet är ju självklart att föra samman kreativa människor. Syftet är absolut att beskriva varandras barer, dela kunskap, lyssna på varandra. Det blir någon slags så här kreativt utbyte. Ja, det blir ett kreativt utbyte. Det är ett väldigt spännande evenemang. Väldigt, väldigt spännande. Så det är bara att följa med. We're going to make a highball with some pickled cranberries, which is very Swedish, obviously, the technique of pickling. Okay. Champagne and a Ethiopian white pepper. So Wow. the idea around our menus is, I'm speaking about the other bar as well, the Ottilia, is that we're not particularly locally sourced because we draw inspiration from the entire world, and we love to combine and collage national with international flavors. It brings a completely different sort of like flavor profile. So what will be super interesting for obviously the viewers is to hear a little bit about like the Korean culture when it comes to drinking. How long have you been bartending? While I'm preparing a little bit, will be very interesting to hear. Yeah. And how long have you been bartending, my friend? So I started bartending when it was about 2014. So yeah, just about 10 years by now. My mom took me to a cocktail bar like this, and ever since then I completely fell in love with the cocktail scene and bars. So I've been bar hopping since I was like in high school. And this is in Korea, by the way. And one day, the bartender community, they started to know about this bar hopper called Andy, which is me, right? So back then there was this bar called Vald 82. That was the first bar that I ever worked at, and the bar manager back then, Bob, he actually asked me if I can translate a seminar or a master class, right? Because a famous bartender was coming to Korea, and he needed a translator that was fluent in both English and Korean and had some bar cocktail knowledge, right? And after it sounds like a pretty big responsibility, to be honest. Yeah. And after the master class, Bob asked me if he wanted to work with him at Vault 82, and I said,
hell yeah, and that's how I first began. We know that you're a big fan. Yes. Of Calvados. Why Calvados? Tell us, tell us a little bit about that. I found Calvados to be extremely intriguing because there are over 300 different types of variety of apples that can be used to make Calvados. Pére Magloire is one of the most popular brands across the world. Right here. Beautiful. Recently, Pére Magloire celebrated their 200th anniversary, so it's a very old brand with rich history. And each Calvados brands, they have their own philosophy of making their signature flavor profile, right? Pére Magloire, they focus more on tradition, so they try to make their range as consistent as possible. And recently, they've been experimenting with rum casks and single malt casks, so they're also releasing some unique versions. But their core lineup has been unchanged for many years. So there are many fans around the world that enjoy their signature profile, which is very well balanced. So, my dear friend, now I need some soda water and some champagne. So you pre-batch those cocktails, because you're gonna carbonate it. Yes, sir. Okay, all right. Yes, sir. That's exactly what I'm gonna do. How many ml? So I need a total of 540 mLs of champagne and 1,260 soda water. Whoa. Okay. You guys do pickles here as well. Yeah. But the interesting thing when it comes to Sweden is that we pickle with a ingredient called ättika. Ättika. So just as vinegar is, which is forced oxidations becoming to alcohol, ättika is too. But ättika is made from grain. Right. When it comes to vinegar, it's either cider or wine. And what's so great about ättika is that it's a consistent flavor all of the time. It doesn't. Wow. So whatever you pickle, it's always going to have the exact same balance, which is really good. That's so nice. Which is really, really useful. So this is then water, sugar, and ättika, which we then pickle cranberries in, and that's just a liquid that comes out of it. It's been sitting for like a month. Nice. Which is really nice. And you have, so you get that both like salty, pickly, but also fruity flavor. And it's also a touch of bitter, which is quite interesting. Yeah. And then we're going to balance it up with the rum cask with the Calvados rum cask. It's going to be so mega ultra delicious. I think so. I hope so. All right. So prep is done. We're excited for tomorrow. But please tell us, Andy, like how do you work with Magloire in the bar? Yeah, so Pére Magloire is a very nicely made spirit, so it's good as on its own. You can drink it neat on the rocks, but it's also great in cocktails because it's one of those few brown spirits that have a lot of acidity inside because apples are naturally acidic. So in the menu, I usually like to pair with oolong tea because oolong tea also have fruity flavors that go really well with brandies like Calvados or cognac. So we have this variation on the brandy sour called Da Hong Pao sour. Da Hong Pao is a type of oolong tea from the Wuyi Mountains of China that have a lot of mineral and rocky flavor to it that really go well with stone fruits like apples, pears, or peaches. Incredible. So it's very simple, just Pére Magloire, some lemon juice, Da Hong Pao syrup, that we make with some honey and Da Hong Pao oolong tea and some egg white. So it's going to be very fluffy, smooth, full of tea and Calvados flavor. Wow, can we try it? Yeah, let's go. Let's go to the bar to try. Pére Magloire vs Calvados, which I often use as the base for my cocktails. Sure. Some lemon juice and syrup made with Da Hong Pao oolong tea. So it's a very small twist on the classic cocktail with lovely egg white foam. Bon appetit! That's a banger. Yeah. That's so good, man. High five! High five. That's so good. Delicious. Thank you. Absolutely delicious. Merci beaucoup. Johan, Yes. dagen har kommit. Vad är det som sker? Vi har kommit nu till Calvados Garden som uppenbarligen jobbar extremt mycket med kalva, och den här designen är ju bara så häftig. Det här bordet i mitten, baren är supersnygg. Så det här ska bli jättekul. Det kommer bli fullt hus.
kändes det? Bra, jättebra. Fin uppslutning och det var jättekul. Men jag tycker flowet var jättebra. Vad gör vi för något nu? Nu ska vi tillbaka till hotellet snabbt. Sen så ska vi gå lite grann och njuta av den här fantastiska dagen. Det är ju 15-16 grader och sol, så att lite liksom solkyssta kanske vi kan bli. Och sen så blir det en ganska tidig middag för att sen köra gästspelet klockan 8. Vi börjar här borta. Då har vi High and Dry, en läskande highball med uppenbarligen Pére Magloire, etiopisk peppar, champagne och picklade tranbär. Sen på sidan här så har vi någonting som vi kallar för heart signs på Magloire, som har sen blivit har en rum finish. Jättetrevligt med en tepache som vi sen reducerar med svarta oliver. Ja, då har vi då Harry's Pick Me Up som är på Magloire 12-åring. Tillsammans har vi med citron. Och sen så har vi gjort ett granatäppelfalernum. Vilket är jättehärligt. Så en lätt härlig sour. Jättefin. Nu är vi då alltså i de goda händerna utav Andy. Vi har även haft ett fantastiskt gästpass. Det var super kul. Super cool. Super cool means like super great fun. Super cool. So yeah, I mean we've just had a great night. We had a banging drinks, banging stuff. Yeah, they even just started. Exactly. There we go. That was the appetizer. Now we're going for the main course. I'm hungry. Ett par veckor senare så flög Andy till Stockholm för ett gästspel på A Bar Called Gemma. Men han började med att hålla en masterclass för bartenders från flera delar av Sverige, där han delade med sig av cocktailkultur och tekniker från Sydkorea. So today I just had a masterclass here at Bar Called Gemma. My masterclass was divided into two parts, a calvados masterclass and a bar cocktail masterclass, where I received inspirations from different areas. And just now, after the masterclass, I've finished my prepping for tonight. Tonight, here at Bar Called Gemma, I'll be doing a guest shift and making 4 different types of cocktails made with a Pére Magloire as the base. So it's going to be super busy, super packed, and many people will finally learn the love for calvados and Korean cocktails. There are 4 different cocktails tonight. It's the Silent Winds. So it's oolong tea based, called Milky Oolong. Milky Oolong is a type of oolong tea from Taiwan that naturally has milk flavor to it, mixed with Pére Magloire calvados, champagne, and osmanthus. Osmanthus is also a type of flower that originates in China that has lots of pineapple and mango flavor to it. The next cocktail is called the Raindrop. It's black tea based, mixed with calvados and lapsang souchong, a type of smoked black tea for smoky flavor, mixed with some ginger ale and patchouli. I'll also be making Jeju Mountain Tango. We abbreviate it as JMT. And JMT, by coincidence, it also means super delicious in Korean as well. So a very unique cocktail. And finally, my last cocktail will be the Lunar Dance. It's a variation on the martini, actually. So calvados instead of gin, Pére Magloire calvados, mixed with some ylang ylang flour, fortified wines like Fino Sherry and Lily Blanc,
and some bitters that I made with yuzu. So it's gonna be quite spirit forward, clean, elegant, and a nice cocktail before dinner or after dinner. Det här utbytet handlade inte om vem som gör vad bäst. Det handlade om mötet mellan två barer, att inspireras och att lära. Två bartenders, två barer från helt olika kulturer, sammanlänkade genom en gemensam spritsort i det här fallet, då calvados. Det är i samtalet, i nyfikenheten och viljan att dela med sig som något större uppstår. Om ni gillar det här avsnittet och är intresserade av att se fler liknande resor så skriv en kommentar här under. Tack för att ni har tittat. Som vanligt så hoppas jag att vi ses i ett framtida avsnitt. Ha det så bra till dess.